dabei, sich wehmütigen Herzens zurückbesonnen in jene Tage, da es noch schwer war, Nationalsozialist zu sein. Denn als unsere Partei gerade 7 Mann hoch war, sprach sie schon 2 Grundsätze auf. Det här har ju Jan Björklund sagt under ganska lång tid, att det är någon annans fel. Erstens, sie wollte eine wahrhaftige Weltanschauungspartei sein. Und zweitens, sie wollte daher kompromisslos die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. Och nu har turen kommit till den store liberal som myntade uttrycket frihet under observation. Vem vill ha fler poliser på stan? Jan. Vem gillar krig i Afghanistan? Jan. I svenska folkets integritet och frihet ger du blanka fan. En liberal voyeur som får ståfräs av Ipred och FRA. Vem stramat åt i vår läroplan? Ja. Vem sätter skräck i grundskolans barn? Ja. Vem föredrar en uniform framför såväl burka som kaftan? Ja, när jag hör ditt burkatjat, jag undrar, har du vikariat? Som Sverigedemokrat har du, Jan. Och så har Jonas Sjöstedt, partiledare för Vänsterpartiet, och Jan Björklund, partiledare för Folkpartiet, kommit hit. Jan Björklund, dina allianskollegor, de tror inte att hotet från Ryssland är så stort. Vad är det som får dig att tro att det är det? Ja, det finns ju inget. Ett hot mot Sverige från Ryssland idag. Det sker är att det sker en mycket, mycket kraftig militär upprustning från Rysslands sida. Den är starkare än någonsin sedan det kalla kriget. My dick cost a late night fee. Yo dick got the HIV. My dick plays on the double feature screen. Yo dick went straight to DVD. My dick bigger than a bridge. Yo dick look like a little kid's. My dick large like the Chargers. The whole team. Yo shit look like you 14. My dick locked in a cage, right? Yo dick. Så vem vill kontrollera vart LAN? Ja. Vem säger väx upp till Peter Pan? Ja. Vem drömmer våta drömmar om en skola där vi agar våra barn? Vem skulle må kalas, ja, om han i JAS fick bomba Teheran? Vem äter skinka på Ramadan? Ja. Vem i vår riksdag är minst human? Ja. Ja, när jag hör ditt ordningssnack, jag tror din förebild är ack mer Franco än Barack är den, ja. My dick cost a late night fee. Yo dick got the HIV. My dick plays on the double feature screen. Yo dick went straight to DVD. My dick bigger than a bridge. Yo dick look like a little kid's. My dick large like the Chargers. The whole team. Yo shit look like you 14. My dick locked in a cage, right? Yo dick.